Oh shit, hallå. Här är det ju någon som har byggt massa jävla spikgaller och massa taggtråd och grejer. Undrar om jag kan ta med mig det här. Medicinskåp, tack. Men varför måste det finnas så jävla mycket zombies? Det är ju ett par stycken. Ska inte ljuga för det. Fan, man skulle ju lägga på den jävla stun shit som man stunnar dem. Jaha, jag ser nu varför jag börjar brinna här. Det är massa kol. Jag är ju inne i ett hus som brinner och så är det, eller så har brunnit och så är det massa kol kvar på backen som glöder. Ja, okej. Okay. Du, där dödade jag en zombie som droppade en ryggsäck. Ja. Och han droppade ett recept, 4 stycken troféer, en burk bönor och 50 stycken 9 mm kulor. Wow. Så de kan droppa saker, fan vad nice. Och som spelar Tarkov, fan. Fuck yeah. Så nu har vi fucking ammunition om vi bara hittar en pistol. Du har ju en pistol, fast det kanske inte är 9 mm. Nej, jag vet inte vad det var, men den ligger där inne i vår bas. Oh, en snygg jävla tröja. Tack. Och så är jag hungrig, driver du med mig? Okej, bönor, 10 mat, 10 har jag lär äta den. Holy shit, jag har hittat en soppskål, en cham chowder. Det är 53 mat och 80 liv. Ja. Du, den där äta omedelbart. Sorry, men vi hade kunnat dela, men också no. Sorry, not sorry. Oh, jävlar! Den gav mig någon stamina buff, så jag springer ju typ 100 km i timmen. Jävlar i helvete. Ratatatata. Åh, jag kan inte försöka slå ihjäl en kyckling, men det gick inte. Där ser jag någonting som jag vill ha. Gå och ta det. That's what she said. Fan vad jag har spelat dataspel förut. Du hittade en pistol alldeles nyss, eller? Nej, just det. Nej. Det var ju jag.
hittar du på riktigt en pistol? Japp. Och Niklas hittade 9mm ammo. Yes, jag har inget kul. Together you can shoot. Together you can shoot. Nu ska vi se, det var därifrån jag gick in. Då borde det ha varit... Skit igen nu tror jag. Shit, nu har jag fan fått upp mitt liv till 100. Jag har 100% liv. What? Yeah. Fucking how possible? Motherfucking... Åh, 2 lockpicks! Hallå? Du, det är ju fan 600 cash money. Men kan någon ta mig i kakan? Men nu är jag 5 encumbered. Encumbered, överviktig, så nu lägger jag tillbaka till våran... Åh nej, här står en polis! Nej, han såg att jag lot... Nej! Nej... Ja, men jag springer... Ja. Nu vet inte jag exakt vart vi bor, men jag chansar på att det är... Creamery. Yes, det är Creamery. Är det här eller? Var fan bor vi? Ja, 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 här bor vi. Vi måste ställa ut nå. Jag gör så här så jag vet. Vi bygger lite så här. Där ser jag, ser dig på gatan. Jag står här uppe. My friend. Vart är du? Där. Ja. Hej. Hitta inte ens i vårt egna hem. Är det bra eller dåligt? Vi måste ju bygga är... något så att vi kommer till stegen. Här är så att vi kan ta oss hem, för fan, här är stegen upp, okej, bra. Niklas, ja. Du ska bygga en liten mini snögubbe bredvid. Ja, jag tänkte. Sätt om William fattar liksom att det är en, ja, jag vet, en litet barn. Jag tänkte på det, actually. Det tror det blir så coolt. På tal om absolut ingenting relaterat till det. Har du sett NoPixel highlight på sistone eller något, någonting på YouTube eller någonting? Nej, nu. Eller kolla på det. Francis, du vet, kom ihåg hans hus jag visade. Ja. Han har fått ett hobbit skin nu. Ja, oh, shit, så, jag ramlade ner. Så han har skitstora håriga fötter och så har han en liten pipa i munnen och så här jättelång lila rock, så här västrock. Ja. Så han har feta jävla hobbitfötter. Ja, oh, nej, det har jag inte sett. Fucking actual lol. Francis. Francis B. Francer. Och så Coyle spelar ju Tarkov skitmycket. Och så nu sen Boip, så han är ju alla sina karaktärer i Tarkov. Oh. Så folk möter Francis på stönar och skit. Oh. Kick lol lol. Ja. Hey please, please. Sure do like GTA RP. Kan vi... Ja, nu börjar jag lägga i kistan här bredvid också, för den börjar bli full, den där stora. Du måste kolla upp Hades före jag köper det, Dennis. Om du kommer köpa det också. Right. Då vill jag nog hellre ha det på PlayStation, eller där du vill ha det här, helt enkelt, så att vi kan sitta och game och chatta samtidigt. Right. Om jag köper det på datorn bara för att det är billigare och sen köper du det på PlayStation för att du vill kunna chilla i soffan, då får han ragea ut. Mm. Vi kan ju inte spela Dead Cells tillsammans. No. Det kostar 140 på Steam för tillfälle och 215 på PlayStation. Det är inte hela världen skillnad. Lite extra pris för att kunna chilla i soffan och gamea liksom. No. Could be nice.
Jag lärde mig receptet för ägg och bacon, men varför finns det inte för? Måste ringa mutterbyrå. Ja. Jo, det är där. Ja, då behöver vi ha 2 ägg och 5 raw meat. Nej. Undrar om jag ska försöka jaga lite och bara gå ut i stan och försöka fixa lite kött. Ska jag göra det? Kött och ägg. Ja, kan så jag kan stocka upp oss på mat. Jag gör det. Jag tar mig utanför stan, ja. Klockan är 4, så okej. Ja, vi hinner. Oh fuck. Mm. Jag ska försöka komma hemåt nu. Det är lugnt. Okej, då lämnar jag. Har du en tomteluva? Yes. What the shit? Då kan du få med cowboys här. Ja, please. Jag går ut och jagar mat, jag ser om jag kan. Tog du upp han eller? Ja, nej, jag har han på mig. Ja. Ja, kulorna ligger i kistan, se om de passar. Okej. Okay. Okej, jag vill ha ägg, fjädrar och kött. Och hur får jag kött? Då måste jag ju förmodligen skjuta pilbåge. Du, nu kommer det stora tjocka zombisar. Ja, jag har sett det. Jag tänkte undra om det är det som blir att för tiden, för dagarna blir... Ja, förstår du. Så att det blir större och större zombisar. Ja. Yeah. Nu skulle vi haft döda den där björnen. Ja. Då hade vi haft meat for days. Oh, okej, vad har vi lagt här då? Där ligger lite grejer. Du, det ligger så jävla mycket recept, så lär dig något recept om du vill. Vi måste ju progressa. Jag lärde mig receptet för frukost, jag bara, så att... Ja. Mm... Dart Trap, Wooden Bow, Tech Junkie, det var en tidning där. Ja, Bicycle det... Handlebar Schematics. What? Vad kan man göra en cykel? Ja, men du, det såg jag ju fan alldeles nyss ju för fan. Jag tittade ju fan på det alldeles nyss, så dum jag. Jaha, okej, du tyckte inte om kläderna. Du, jag fick en skitsnygg tröja ju. Jag hittade... Okej, okay. Oh, nej men. Okej, där har vi. Nej, det är en zombie. Men jag har sett typ 2 kycklingar ända sedan vi började. Hur fan ska jag kunna farma kycklingar? Är det ett till sånt där jakttorn i alla fall? Eller är det samma kanske? Det är samma, kartan är uppmappad redan. Ja. Mappar jag upp kartan åt dig nu också om du kollar? Nej. Okay. Du är ute i det grå för mig. Åh, här är ju ett rådjur. Nej, stanna. Varför kan jag inte skjuta för? Iron arrow. Varför kan jag inte skjuta en iron arrow för? Vad är det som händer? Oh my god! Nu har jag
pistol med ammo, Niklas. Jag sa, gick det, var det rätt ammo som vi hade? Yes. Holy shit. Ja, var rädd med de där kulorna. Oh yes. Okej, då käkar vi a really old ham sandwich. Det duger i krig. Ja. Men vad fan, pistolen du har lagt in är ju också 9 mm. Jaha, ja, jag tittade aldrig. Jag hittade ju kulorna nu och den där la jag in för flera timmar. Men då gör vi så här. Då splittar jag kulorna hälften och så lägger jag två. Kommer båda två ha en pistol in case of emergency. Ja, du, det måste vara emergency only. Och visst hade jag vatten här någonstans. Jag vet att jag såg vasser där. Ja, men då så. Jag träffade. Åh, jag dödade han på en pil! Okej, hur butcherar man en sån här då? Hoppas det bara är... Okej, jag kan inte loota han. Jag testar slå sönder kroppen han så ser om det... Oj, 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 vad det sprutar blod. Huvudet försvann på Anders. Ja. Lay och iron. Jag slog sönder han och jag fick 20 köttbitar i backpacken. Nice. Very fucking nice. Vad betyder det där? Betyder det att man behöver ha typ en anvil eller någonting? Yes, där. Anvil schematics behöver vi alltså hitta. Okej. Eller? Jag står och kollar på... Vi har ju material för att göra iron arrowheads, men vi kan inte göra dem. Okej. Okay. Men om det... jag har 11 iron arrows, men de kan jag inte skjuta. Jag tror man behöver en bättre pilbåge för det. Okej. Okay. Ja, men då gör jag lite stenpilar. Vad är det för jävla fattig, Jon? Du, det one-shotade för fan en deer, för fan. Har vi varit döda tillsammans samtidigt nu? Jag tänker om det är då man förlorar, att man har lösa... Ja, nej, det har vi inte. Du, på tal om cykel, jag hittar fan en cykelchassi. Jaså? Ja. Yeah. Undrar om vi ska, nu när jag har gått ut så här, undrar om... Kan jag markera det här huset för dig? Där är jag. Jag ser dig men jag ser ingen marker där. Nej, men jag har inte lagt ut den. Jag tänker bara så att vi vet att det här huset är lootat. Ja. Quick waypoint. Nu har jag lagt en quick waypoint. Det vet jag inte vad det betyder. Men... Nej, jag ser inget. Nej, jag är så här. Jag tar bort den. Save waypoint. Save waypoint. Så tar vi väl ett hus. Looted. Ser du ett hus där nu att det står looted här med mig? Nej. Men det finns något som heter shared waypoints. Ja, eller var det nej, det var en sån. Jag hittade inte vart jag såg dem. För de såg jag tidigare, men...
Shared waypoint. Det verkar ju vara flaggan. Om jag trycker. Vänta, vad fan, man blir paranoid när man hör steps. Om jag testar bara save a waypoint. Jag såg också share waypoint någonstans, men jag vet inte vart det var. Där, och då kan jag kanske med... Share waypoint står det bara där nere, men hur... Ja, eller hur? Där. Save waypoint. Show on map, remove. Ja, där står det. Men hur lägger jag ut en shared waypoint i frågan? Ja. Jag kan fan inte stå stilla här, eller det är coming to get me. Klockan är 7 på kvällen än, men vi har ingen koll, eller jag har i alla fall ingen koll alls på hur många dygn vi har överlevt. Det står dag 3 där uppe vid klockan. Ja, eller hur? Ja, ja. Men ja, eller hur? Jag hade var inte ute så länge som jag ville. Jag kan inte hålla på att vara ute nu, jag måste ju hem nu, ja. Klockan är åtta, yes, jag måste definitivt hem, jag kommer. Se om jag kan göra lite ägg och bacon åt oss. Jag har 20 kött och 8 ägg bara, men... Du kanske har ägg, du? Ja, jag la ett ägg i alla fall hemma i... Okej. Okay. Som skulle se, oh shit, om jag kan hitta någon. Fan vad det känns som att jag gör någonting fel med den här jävla lockpicken. För jag har ju till och med lagt på talents på det, så det står att very few locks can keep you out. Men ändå kan jag ju inte använda den. Men är det inte så att du använder den på typ R eller på högerklick? För ibland det är ju inte vänsterklick många gånger. Oj, nu kommer jag in i byn från ett annat håll och här är ju en stor jävla kyrka. Shit. Holy shit, vilken kyrka. Där måste vi utforska sen. För att vara en sån tom jävla by, det finns inget folk någonstans. Så är det jävla clean-lootad. Bara massa jävla tomma konservburkar. Och där är ett vildsvin. Vänta, jag ska ha mer kött. Träffade han? Oh shit, han körde mig igen. Han charger mig, han charger mig. Jag slog han. Huvudet försvann på han. Ja, men då ska jag få lite mer kött här bara. Staminan tar slut. Vi hade ju en jävla staminasprutor i banken. Varför tog jag inte med mig en sån för? Ja, den här även får jag läder av också. Nu är klockan. Hittar jag en till person?
Snart 9 på kvällen och jag är ute och jagar vildsvin. Hittade du en till pistol? Yes. What the fuck? Ja, det finns ju recept vi kan göra med rotten flesh, mat av rotten flesh. Det låter ju inte gott, men... Du, just nu tar jag vad jag kan få. Yeah. Lär dig vad fan du, lär dig vad du vill. Ta alla recept. Så, nu kommer jag hem. Holy shit, holy shit. Golvet rasar, holy fuck my life. Ja, jag ramlar ner. Nej, jag ramlar genom världen. Oh, ja, men jag kom upp igen. Oh shit, vad tråkigt om jag hade dött. Vart är du? Du är inte hemma, va? Nej, jag har ramlat ner i en jävla källare i något hus i stan. Här kommer en militär zombie, Dennis. Ja, här då. Tror du han har shit? Var det du som sköt? Yes. Du, jag måste... Jag tog han på ett slag. Nej, det gjorde jag inte. Jag tog han på två slag. Men han tappade ingenting. Men jag fick 1000 expa för han. What? Hur mycket får du än vanlig? Jag har inte tänkt på det. Typ 300 tror jag, men jag är osäker. Dimsan. Nu är det någon musik, Dennis. Ja, jag måste använda supermeds. Vart fan bor vi någonstans? Ja, jag ramlade ner, golvet gick sönder, så jag ramlade ner i källaren och bara... Här bor vi, här. Collect stone arrow ammo, det gäller påsar med ammo. Av en zombie? Nej, jag låg på backen va? Okay. Eller, ja nej, jag tror inte att det var en zombie. Nu ska vi se. Jag är hemma i alla fall. Jag har hittat mer kläder åt dig, jag fixar. Du, jag har snygga jävla kläder. Oh, steel arrowhead. Here we go. Ich bin der Gunner. Jävlar, vilket satans score jag hittade här. By accident av att fucking golvet gick sönder. Ja. Steel sledgehammer parts, thank you. Helt vansinnigt overweight. Jasså? Ja. Yeah. Actually, jag måste försöka ta mig hem och komma tillbaka hit sen, för det här går inte. Jag hittade mer ammo i alla fall till pistolen, så det är ingenting att jag sköt lite. Frågan är hur fan jag ska komma upp härifrån. Jag måste ju typ bygga för att komma upp här. Ja, bygg och hoppa. Hoppa, bygg under dig och hoppa upp i luften. Nu ligger det 3 stycken ägg, bacon and eggs i brasan åt dig. Fuck yeah, boy. Jag ställer mig här och går och pissar. Ber med. Yo! Vad händer?
Du är här gått helvete. Varför? En miljard swambis. Vart är du då? Har du inte kommit hem än? Nej, jag dog. Ska jag hjälpa dig att ta tillbaka kroppen? Aldrig. Ja, nu är jag tillbaka på min kropp. Nu äter jag kattmat. Ja, jag gör väl samma sak jag då. Nej, det gör jag inte. Jag är ganska bra på food, däremot behöver jag bandage. What? Då, bandage. Nej. Gärning i health, fucking asshole shit. Vadå? Bandage. Nej, och blåbär är ingen health heller. Det är bara liv. Eller den ger mat, ingen, vad fan. Okej, men vad behöver jag? Jag behöver vatten. Jag har 80. Jag behöver lite vatten. Jag dricker en vatten, så då blir jag full. Okej, nu lämnar jag lite saker hemma och så fortsätter jag gå ut och jaga mat. Jag lämnar kött. Jag lämnar lockpick som du vill ha dem. Nu kommer jag komma. Jag lämnar järnpilarna också, för de kan inte jag skjuta av någon anledning. Då tar jag lite sten. Sten och fjäder. Där har vi sten. Jag är så jävla tung. Jaså? Kan jag komma och hjälpa dig? Ja, jag vet inte riktigt vart jag är. Nej, men jag ser dig på radarn. Vart har vi fjädrar, eller har vi inga fjädrar? Jo, det har vi. Ja, där. Oj, vi hade många. Jag tar med mig hälften av dem. Så. Det är kanske inte bästa sättet att loota det här. Man skulle kunna komma tillbaka och gå flera gånger. Det är också mitt i natten, så ska vi verkligen vara ute just nu. Nej, det tycker jag inte. Vi testar om vi kan sova. Jag ser på väg. Vart? Nej, jag ser inte dig på radarn. Jo, där. Du var lite långt bort. Ja, där är du. What the shit, bro. Jag är på väg mitt snabbaste.